Jag och Filippa är tillsammans igen. Men han är ju inte min pappas favoritkille eftersom att han dumpade mig där i vintras. Jag har sagt till honom att du vill ha ett snack med honom. Absolut. Då ska jag säga så här, hej Filip. Inte Filip. Vad fan förra veckan heter han alltså? Filip. Jag sa ju Filip. Nej, förra veckan sa du, och du och Filip. Filip heter han. Filip. Yes. Eller, nej, det är faktiskt roligt. Okej, Filip. Den är bra. Den är bra. Förr eller senare så kommer ju de att träffas. Och jag undrar bara, hur i helvete kommer detta att bli? Men vad ska du säga? Det vill jag också veta. Okej, okay. Alltid så gör vi det italienska vägen, som jag har lärt mig hur man gör. Det? Det är att jag egentligen skulle vilja prata med hans pappa. Nej, men gud! Jo, men vänta. Jo, men det är så på italienska sättet. The Godfather. Men det går ju inte. Pappa ser ju på riktigt ut som gudfadern. Alltså han, gudfadern i gudfadern-filmen. Filip, vi ska ta en biltur nu. Nej. Nej. Har du kvar din svarta Prada-rock som är med päls? Nej, Gucci. Fattar du? Oh, identiskt lika. Alltså där har vi det. Där har vi det. Det ser ut som en riktig så här. Där har vi det. Han kommer dö. Och han är ju italienare. Det är inte så att han är farlig, läskig eller höjer rösten. Men han säger ju riktigt så här. Men jag kommer säga ett och annat till honom. Du ska absolut inte göra det som du gjorde förra gången. Det är ju en grej med att du förstör inte min dotters hjärta. Alltså den är ju hård liksom. Om du gör det här en gång till så är du inte välkommen in i den här familjen. En gång till. Oh my god. Shit, nej men alltså Filip kommer ju dumpa mig igen på direkten. Alltså på direkten. Jag vill att han ska bara veta det. Om du gör det igen, om ni gör slut och du beter dig som du gjorde förra gången, då kommer du få ett samtal utav mig. Och du kommer hela din familj få ett samtal utav mig. Så är det bara. Filip borde vara nervös, men jag känner att så här, det får du vara. Han ska veta bara. Han ska veta sin plats. Nu har det hänt. Pappa och Filip har träffats. Det blev mycket snack och lite verkstad. Jag sa ju till honom, det här är så otroligt italienskt som jag sa. Nästa gång någonting händer, du kan ringa mig. Prata med mig. Han är ändå gullig. Det man måste förstå, alltså det är ju väldigt mycket fokus på dig. Ja. Jag vet ju precis, jag har ju levt med hennes mamma. Jag vet hur det är när man blir lite så här undanskuffad. Att man hamnar lite på sidan om. Mm. Alltså pappa är ju väldigt bra på att säga allting han tycker. Men han vill ha break, så tror jag att han vill ha break för att visa sig själv. Att jag klarar mig själv. Fast egentligen vill han inte. Det är så jag uppfattat den här situationen. Så var det med mig och din mamma också. Han har ju varit i väldigt, alltså så här, stökiga förhållanden. Om vi ska vara riktigt ärliga så var det varje vecka på löpsedeln. Ja, med de där jävla skvallertidningarna alltså. Och då går man ju därifrån med mycket lärdomar. Kom ihåg hur du mådde. Kom ihåg vad som hände. Vill jag vara där kommer jag komma lite igen. Alltså han fattar liksom. Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Ja, klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.